Dagens vintips med Vinbanken här. Jag heter Elke Ljung, är redaktör för vinbanken.se, utbildad sommelier och vinskribent. För att fira vår nystart utav dagens vintips så har jag valt ett bättre rött bordeauxvin. Det heter Chateau Bellegrave och årgången är 2014. Artikelnummer 3925, priset 389 kronor. Varför har jag valt det här? Jo, lika mycket som en markering för en nystart och att man skulle kosta på sig något lite bättre vinval, så finns den här just nu i två olika årgångar att köpa. Och anledningen är så enkel som att vinet håller på att byta årgång från 2012. Det är den som finns i butik. Och den nya som är på ingång är 2014. Det ger ju då också möjlighet att köpa två olika årgångar som man kan prova mot varandra, jämföra. Och jag skulle också vilja säga att den ena, 2012, kan ni dricka nu medan 2014 också är ett bra lagringsvin. Spännande i alla fall. Smaken då på 2014, den är fyllig, den är mörkfruktig. Det finns drag av plommon, mogna vinbär, vilket ju är ett drag av Cabernet Sauvignon-druvan. Det finns inslag av läder, fat, tobak, lite kryddor och kakao. Sammantaget så är smaken nyanserad, stram och strukturerad. Alltså alla rätt för ett bordeauxvin. Och vinet är ju så ungt, delvis slutet. Så skulle ni vilja dricka det nu så är rekommendationen att ni dekanterar vinet. Det vill säga häll över i en karaff. Ren såklart. Och sen tillbaka på flaskan. Då har vinet fått mycket luft och kommer att smaka mer tillgängligt. Något annat som är spännande att göra, det är ju att öppna flaskan dagen innan servering. Prova ett halvt glas eller så. Och bara för den egna nyfikenheten och för att det så kan man lära sig alltid någonting. Hur smakar det här liksom nyöppnade, strama, unga vinet jämfört till dagen efter när vinet har fått luft och har kunnat andas. Och du får ut så mycket mer smakmässigt. Det här är alltid spännande, så missa inte den chansen. Nåväl, vad passar för mat? Ja men lammstek såklart. Och hur kul är det inte att vi har påsken att se fram emot. Så det här är ju en helt perfekt kombination. Och vill du ha fler mattips eller söker andra vintips så är du välkommen in på vinbanken.se. Så tackar jag för att du lyssnade just nu och så hoppas jag att vi hörs snart igen. Tack för mig, hej då!